Tore berättade för mig, men jag kommer mycket väl ihåg det. Vi hade då två småpojkar och vi gick i Marstrand och var seglarenker flera stycken. Det var inget lidande, det var underbart. Och så seglade de iväg till Skagen och så blev det total stiltje. Och jag har sett bilder på när besättningen hoppade ner i vattnet och ligger på kul så där och puffar på segelbåten, för de hade det så tråkigt. Och en segeltävling får du inte sätta på motor eller någonting. Så då sa han, gud Tore, hitta på någonting, du måste pigga upp oss, det här är inte klokt. Och då gick Tore ner, då hade han djupfrysta räkor och så hade han lite löjrom och så lite dill och en majonnäs satte han ju snabbt som bara den. Och så gjorde han det. Och så gjorde han smörstekt toast till det. Och så satt de och käkade och sa alla bara, ah, vad gott. Det här är helt underbart gott. Men vad ska den heta? Och då sa Bese, finns inget annat namn än Toast Skagen. Så kom det till när jag hört på kudden, så jag vet att det är sant. Från hästens mun.